Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Pumpkins. Idag ska vi köra bowling. Här är alla käglor. En röd. En blå. En mörkorange. En ljusorange. En rosa. Och en gul. Och sen har vi en grön boll också. Så nu ska jag försöka få ner en kägla. Nej, jag missade. Jag kör igen. Ja! Då har vi fått ner en kägla. Dags att försöka få ner två. Ja! Det gick ju jättebra. Då ska vi försöka få ner tre stycken. Nej, jag får köra en gång till. Ja! Två kvar. Jippie! Nu har vi fått ner tre stycken. Nu ska vi se om vi kan få ner fyra. Då kör jag. Ja! Tre kvar. Ja! Två kvar. Jättebra! Då har vi bara en kvar. Den mörkorangea. Tror ni jag kan få ner den här då? Nu kastar jag. Ja! Så vi har fått ner fyra stycken. Nu ska vi se om vi kan få ner fem. Wow! Tre kvar! Ja! Så nu har vi fått ner fem stycken. Nu ska vi se om vi kan få ner sex stycken. Nu får ni heja på mig. Då kör vi! Ja! Bara två kvar! Jag kör en gång till. Och nu den sista då. Ja! Så nu har vi fått ner alla sex käglor. Visst var det roligt att spela bowling? Tack för att ni var med och tittade. Nu ska jag gå och bada istället. Så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då!